hade gått på en shoppingtur. Jag var och köpte mina träningskläder. Och ikväll så ska vi ut. Men förra veckan så var det ju Fashion Week. Så jag tänker att vi klipper in när jag var på mitt internship här. Jag hade internship för Shooks Collins, som är en designer, och han hjälpte till med Youth Roads modeshow på New York Fashion. Så det var det jag hjälpte till med. Och Klara och Sara, våra kompisar, de gick ju på den. Så det var skitkul att se. Här är förresten min outfit. Jag har en helt ny topp från Mango. Den var 50% och jag har velat köpa den så länge. Så den har börjat linna här under. Mina kostymbyxor är mammas från 90-talet och sen är Emilias skinnjacka från Cotton On. Och det är jättemånga som frågar om mitt och Emilias datorfodral. Och de har faktiskt köpt på Amazon. Det är ju det här fodralet. Älskar. Just det, nu har jag glasögon här också. Från Isos köpte jag dem bara. Men det är ju Raffe-tjus. Yes! Det här är de skorna jag köpte när vi var på den här outletten i somras. Älskar dem. Vi skulle ju helst vilja flytta ner downtown efter sommaren. För vi tycker ju mycket mer om att hänga här. Vi är ju alltid downtown. Det blir kanske inte Soho, men någonstans här nere i alla fall. Även fast vi älskar vår lägenhet så är det ju så mycket mer nice här nere. Mycket mer ungdomar. Mycket härligare. Här har de oats och chiapudding. Och vanligtvis så har de juicer i alla de här smakerna. Men de verkar vara slut. De här är drömmiga. Men se priserna, alltså de är så små för det där. Men det är så fint här. Älskar viben. Det är slut. Jag beställde i alla fall en stor cappuccino. Nu ska jag plugga lite. Jag ska nog göra en kollektion av fyra tyger som jag har med mig. Så det ska jag sitta och göra när jag är på tal. Skål! Okej, vi har pluggat klart och ska gå och hoppa lite på Broadway. Alltså jag shoppade ju loss igår när jag var på vägen på skolan. Då gick jag längs med Fifth Avenue. Och hoppade både på Victoria's Secret, Mango och på Zara. Why you sell? Nej, du kommer där. Nu var på väg hem från, sen mötte jag på Emilia och sen så när jag var på väg hem var det någon som skrek efter mig. Man kallade mig YSL girl. YSL girl! YSL! Man är shopaholic och man har... Alltså, kan folk sluta efter sina kläder? Vilka man säger att man ska shopaholic? Alltså, jag satt och kollade på Guccis show från Milano Fashion Week. Alltså, det var så jävla snygg. Klänningen jag visade dig. Ja. Var det typ inte lite fint med brott och... Jag tycker det är lite fina. Men jag är lite trött på spets också. Jag vill typ ha plain. Eller jag vill dock ha vita, tror jag. Men jag vill ha plain också. Mina plain är slut. Kolla den här toppen. Cute. Det här var typ också lite cool. Ja. Låg. Jag har någon promenerar. Det är så roligt för att vi kollade på klackar. Och sen så... Nej, men i alla fall så kollar vi på skor så här. Och så tar vi det fram typ en sån här sko och bara visar för kameran och bara. Jag tycker typ det här är en perfekt promenadsko. Och så har man inte gått långt. Jag tror inte det är många som tänker så. Nej, det är bara... Nej, perfekt. Ingen klass, vad bra. Om man kommer upp lite
Okej, okay, Emilia ska testa den här fina klänningen. Alltså wow. Precis, med hem. Mm. Jag kan ha i sommar när vi är där. Lovely. Okej, okay, så jag testar den här klänningen. Jag tycker den är skitcool. Men jag tycker den är lite kort där bak. Jag skulle egentligen vilja ha den var lite längre liksom. Men jag gillar den. Jag tycker den är lite cool. Nej men okej, jag kommer köpa den. Jag köper den. Okej, okay, jag ska gå bort till Emilias bås och kolla hur det går för henne. Här är lite bikini liksom. Hur känner du? Typ XS eller? Jaha, extra small. Fast jag tycker den där funkar, men jag fattar om du vill testa extra small. Gud, den var så fin. Och så också 67 dollar. Här ser ni förresten toppen som jag köpte igår, lite bättre. Jag ville köpa den från Mango i typ ett år. Och nu äntligen så var den 50%. Så slog jag till. Jag tycker den är så nice att ha någonting under. Jag tänker typ till också en spetströja. Tycker du kan göra det? Så fin. Och nu har Klara kommit. Hej! Snägging, nu ska vi gå till H&M. Det kan vara så att vi precis bestämde att vi ska sätta oss och ta ett glas på Jack's Wife Freda. My ride or dies. Ja, Tumblr-bild. Nej, jag kunde inte göra det. Lena gjorde såhär. Så sugen på lite vin. Föra redan klockan 3, hörni. Det låter ju malt att föra redan klockan 3. Jag tycker det. Men var med dags för vi ska grunda på en bra kväll. Och sen ska vi ha en get ready with us. Ja. Hemma hos grannarna. För ikväll är det utgång. Ja. Okej, nu är vi vid Jack's Wife Freda. Det är istället som vi var på i förra vloggen också. Så lite repeat. Favorit i repris. Här är det. Inte lika mycket folk den här gången. Underbart. Okej, så tillbaka på favoritstället. Vi ska dricka det vinet. Mums. Och äta lite zucchini chips som jag åt förra gången. If you like to try it. Ja. Skål hörni. Alltså atmosfären här inne är underbar. Nu är det inte så mycket folk, men den är ändå så trevlig. Thank you. Klara tog en sallad som ser så trevlig ut. Och vi tog chipsen med lite olika dipper. This one was really good. So good, right? Yeah. Yeah. Oh my god, it's a tzatziki. What were you done? You want it? Ställde in en till tallrik med zucchini friesen. Gud vad gott. Aj, där. Nu är vi tillbaka på Upper East Side och har varit på en liquor store. Köpt lite bubbel för att vi ska fara om typ 2 timmar. Ja.
vi rullar hem. Vi blev lite rulliga på vägen, eller på vägen hem. På Jack's Way Freda. Så att Emilia har ju feeling för att springa. Så visa här nu när du springer. Ja, vi ska i alla fall hem nu, kolla på Love Island och käka lite middag. Och sen kommer Klara över, Sofia kommer också, våra roomies är hemma. Så vi ska föra oss sen. Du ser oss. Vi har blandat drinkar. Vad är det den här? Det är vodka och så är det en fruktansköttel. Så. Den här rekommenderar jag Klara starkt. Kolla på min glow. Alltså ni ser ju, alltså mina händer glowar som aldrig förr. Peter Thomas Roth 24K Gold Pure Luxury Lift and Firm Prism Cream. Ja. Wow. Det var det vi har. Jag måste också köpa den där. Det ser så jävla nice. Alltså den är sjuk. Jag tyckte min var bra, men den där var så fan. När Klara gick på showen så frågade makeupartisterna henne vad det var hon hade. Det borde ju vara tvärtom. Vad fan? Men de frågade dig. Ja, och de bara, vi vill inte ta bort det. Du får ha det. Jag bara, absolut. Jag tror det sitter på det ansiktet. Skorna är de nya, de är fan skitsnygga. Mm-hmm. Lite tjejen. Okej, nu ska vi på middag. Vi är till en Essex som jag har filmat flera gånger. Och sen ska vi vidare till, alltså jag tror att det är min favoritklubb. Är det din, nej Marky är din favoritklubb eller? Marky, ja. Ja, okej. Men Lucy är nog min favoritklubb. För jag är taggad. Jag tycker de brukar spela ganska bra musik. Mycket singalongs. De spelar så bra musik. Ja. Här är Milas fit. Så vacker. Då är vi framme vid restaurangen. Jag har inte filmat vägen hit. Men det är i alla fall den här speakeasing. Så man går in i en gitarrbutik. Och sen så kommer man in till restaurangen. Så jag ska visa er det. Här är liksom själva gitarrbutiken eller musikbutiken. Mark, only you would know. Man går liksom in här. Här är maten, alltså den är underbar. Den här salladen ska vi ha. Men det är för liten taco. Alltså det här, den här salladen är sjuk. Nu kan ni få en better look on the outfits. Men vi var lite sena till middagen. Men hon hade väntat på oss. Så att nu har vi typ efter rätt kartorna. Vi ska ut och dansa på Lucy's. Så att, ja. Tagga, tagga, tagga. Vi har haft en så bra dag. Så bra. Hela dagen. Underbar. Så god mat har vi ätit, vi har poppat. Jag köpte ju den här kan, som jag bor nu. Klara är så jävla snygg i sina dagar. Nu ska tjejerna hem. Du är med.
kram. Hejdå. Puss och kram, skumbanan. Ha en bra dag. Puss.